Minns en Säfflevår. Det kom så många vänner. Minnena bränner. Ja, det är en textrad ur Väntade på vårn. Som handlar om ett kärleksförhållande. Som nu är slut. Att se tillbaka på det. Se topparna och dalarna. Och se både vemodet och glädjen i det. Och också någonstans att se framåt. För det kommer alltid komma nya Säfflevårar.